Det står en kyrka vid ett vägskäl. Där finns en öde tågstation. Det finns en plats i varje glesbygd där människor tappar tron. Varje stad har sin historia, varje man en hemlighet. Inga frågor är för stora, men vem har svaren? Ingen vet. Om du vill resa till din dåtid, om du vill se vad som har hänt, ta då stegen upp på tåget. Välj en plats och lös biljett, så ska vi resa till ett land där klockorna har stannat. Det står en dator på ett skrivbord där pennan lekte förr. Det är tangenter och symboler. Världen har öppnat sin dörr. Du kan chatta med kamrater, se på film och vara trist. Du kan önska dig mirakel och vara ständig optimist. Om du vill resa till din framtid, om du vill se vad som ska ske, sitt då kvar och njut av färden. Och snart så kommer du att se att vi ska resa till ett land där klockorna har stannat. Livet är som ett spel. Ibland har du tur, ibland går allt fel. Du vann högsta vinsten igår, men imorgon är allt borta utan att någon ens förstår. Det finns så många vilsna själar, det är för mycket skrik och bråk. Men det finns människor jag kallar hjältar, och det är dem jag hoppas på. Om du vill resa med din kärlek, om du vill leva för en vän, om du vill ge och känna närhet, lev just nu och inte sen. Då kan ni ge varandra tid när klockorna har stannat. Då kan ni ge varandra tid där klockorna har stannat.